Okej, vad kan vi använda det till? Ja, för att kunna använda det så behöver vi ha vissa egenskaper. Och nu är det mycket på en bild här. Men det jag försöker ta i nästa steg här är att prata om först uppe till vänster en egenskap som LIM uppfyller. Så kom ihåg att LIM, som jag har skrivit med ett rött understreck här, är alltså ett predikat med tre argument, A, F och L. Och här hävdar jag då, någonting som man kan också bevisa, vilket är en bra övning, att om L1 är ett gränsvärde i A för F och dessutom L2 är också det, då måste det gälla att L1 och L2 är samma värde. Så det här är inte någon egenskap som man bara läser av rakt upp och ner från definitionen, utan någonting som man behöver bevisa. Men tack och lov så finns de här för alla allkvantifierarna som till hjälp så man kan bevisa detta. Om man då går ner ett steg och tittar på vad det som står längst ner, så betyder det här att även om LIM inte är en funktion i meningen att för varje A och F så får vi definitivt ett värde L, så betyder det i alla fall att det är en partiell funktion. Och partiell funktion betyder att vi kan, om vi har fått ut ett värde från LIM, så är det bara ett enda värde vi kan få ut. Så för varje par av A och F, för varje funktion och varje punkt, så finns det, om det finns ett gränsvärde, så är det unikt. Och det betyder att det kan vara praktiskt att inte bara använda LIM som ett treställigt predikat, som här uppe, utan också använda LIM som en funktion. Och då har vi illustrerat det här med tre olika versioner av LIM uppe till höger. Så det är alltså att ge typer för LIM. Så först, här kan man då vara, om man vill vara PT, hålla isär dem, så kan man ha, det finns tre symboler, en LIM med ett rött streck under, en LIM utan streck under och en LIM med ett blått streck under. Och det är den blåsträckade LIM som jag kommer att använda i resten av den här föreläsningen. Så den första versionen, den med rött streck under, är den som vi har egenskapen bevisad för till vänster. Alltså ett predikat med tre argument. Och vad är argumenten? Jo, man har ett värde av typen någon typ x, där x är en delmängd av r. Man har en funktion från x till y, där y är någon annan delmängd av r. Sen har vi ett möjligt gränsvärde, L1. Och sen får vi ut en egenskap, något första ordningens logik påstående. Så det är treargumentversionen av LIM. Sen när man vet den här egenskapen att LIM kan användas som en partiell funktion. Ett sätt att modellera partiella funktioner i Haskell till exempel är att ha en funktion som returnerar maybe. Så den mellersta typen, det är alltså den typen där man använder det som en partiell funktion. Här har vi fortfarande ett argument A av typ X, en funktion av typ X till Y. Och sen kanske vi får ut ett Y-värde. Så maybe-datatypen har två konstruerare, nothing, som betyder att det inte hade något gränsvärde, och just, som betyder att vi har ett värde. Och sen om man då befinner sig i en kontext eller begränsar sitt x och sitt y så att man alltid har ett gränsvärde, då kan man ta den blå understrykade versionen av LIM. Och då har jag då skippat maybe-biten och sagt bara att då returnerar jag alltid ett värde i y. Och de exempel på derivator vi kommer att titta på de närmaste stunden, så kommer det att finnas ett gränsvärde. Så att då nöjer jag mig att hålla reda på bara den här typen. Okej, okay. Så vi hade en egenskap hos en treställiga LIM och att den är partiell funktion. Och nu den här blåa LIM, den som man behandlar som en funktion när man har begränsat sin definitionsmängd tillräckligt, den är faktiskt linjär. Och ska man vara petig då, så är det alltså LIM A som är linjär. Alltså om man applicerar den på första argumentet så är den linjär. Men nu kan man fråga sig vad sjutton betyder att en viss funktion är linjär egentligen. Och särskilt i det här fallet, normalt så skulle man förvänta sig linjär är någonting som tar
addition till addition. Att om man har en addition på vänster hand så ska det bli en addition på höger hand. Men vi har två olika slags addition här. Så vi har alltså ett litet runt O plus kallar jag det för, som vi använder mellan F och G. Och sen har vi ett vanligt plus som vi använder mellan lim AF och lim AG. Så kom ihåg typen här igen, att F plus G, det är alltså någonting som ska vara av typen x till y, en funktion. Medan lim AF, det är ett värde av typ y. Så där kan jag använda vanlig addition för reella tal. Okej, då kan man fråga sig, vad är plus med ring? Ja, här har jag gett dess typ. Den tar alltså två funktioner av samma typ och ger en ny funktion av samma typ. Och dess definition kan skrivas med så kallade lambdauttryck, alltså en anonym funktion i Haskell. Så om jag vill plussa ihop två funktioner och få ut en funktion av det, så kan jag göra det genom att så kallat punktvis addera funktionerna. Och punktvis här betyder för varje punkt x på en axel så tar jag f av x och g av x och summerar dem med vanlig reell addition. Okej, så den här är ena delen av att vara linjär. Det är att ren addition kan propageras. Om vi har addition av funktioner så får vi addition av gränsvärden. Den andra delen av linjär är om vi skalar en funktion. Så den här notationen har jag hittat på här för att skala en funktion f med en faktor c. Till exempel 2 ringpunkt f skulle vara dubbelt så stor som f. Så i varje punkt så är den dubbelt så stor. Och då är det rimligt att tänka sig att om vi tar gränsvärdet av en dubbelt så stor funktion så får vi ett dubbelt så stort gränsvärde. Här definierar jag inte den här pricken med ring runt, men det kan ni ju ha som en liten övning själva. Okej, så det här är alltså egenskaper som jag kommer att använda av lim när vi går vidare. Och vad går jag vidare med? Jo, den klassiska definitionen av derivata. Så det här är återigen ett direkt citat ur samma kursbok, Calculus. Det jag försöker då ta isär och försöka analysera typerna och definitionerna så att vi kan förstå dem och se hur vi kan använda dem. Så det står i alla fall att derivatan, det är det begreppet som definieras här, av en funktion är en annan funktion. Så det redan där ger oss typen på derivatan. Jag kan skriva det någonstans här kanske. D tar alltså en funktion, låt oss säga att det är en funktion från x till y, till en funktion. Och generellt sett så skulle det kunna vara så att derivatan är definierad på färre punkter än funktionen. Det vill säga att det här nedre x:et inte är samma som det här x:et. Men vi brukar då begränsa dess domän från början redan så att vi slipper den spetsfundigheten. Så i det här fallet så väljer vi att betrakta derivatan som en endofunktion. En endofunktion, det är en funktion från samma typ till sig själv. Från A till A, där A råkar vara en funktionstyp. Det här är i alla fall en viktig detalj, för ibland är man lite förvirrad av vad derivering egentligen är. Men derivering är en operation som går från en funktion till en annan funktion. Okej, här kommer själva definitionen. Så den här andra funktionen vars namn är f'. Om man applicerar den på ett x så är det ett visst gränsvärde som vi har definierat den som. Och ja, man ser att den är då differentierbar på x. Så nu tänkte jag steg för steg försöka plocka isär den här syntaxen. För vi har ju nämnt att den här notationen med limit, den blandar ihop två saker. Dels så har den ett uttryck här. Och dels har den en variabelbindning här, där nere, h. Och eftersom variabelbindning är någonting som vi varar mer noggranna med, så väljer vi att separera detta. Och vi har då notationen från de tidigare slidesen, att vi skriver lim.
och sen punkten som vi ska söka gränsvärdet i och sen en funktion. Och den funktionen som vi ska ta gränsvärdet av är inte f, utan den funktionen är g med den här definitionen. Här är alltså bara kopierat ner uttrycket som vi hade här uppe. Vi kan ta lite blått. Vi har tagit det här uttrycket och så har vi skrivit det uttrycket här. Men vi har varit extra tydliga med att den parameter som finns, h, istället för att ha en speciell syntax för det, så har vi en vanlig funktionsdefinition. Funktionen g tar h som argument. Nu är det värt att notera att den här funktionen g, den är inte definierad för h är lika med 0. Så att vi behöver ha som ett sidovillkor här att h är inte lika med 0. För annars blir det en division med 0 och det är inte så lyckat. Okej, så långt allt väl. Då är det frågan, vad är det som är lite osmidigt med den här funktionen g? Ja, g är en lokal funktion som är definierad i högerledet. Nu ska vi inte kladda utan vi ska bara ringa in. Högerledet av definitionen av derivata. Jag skulle vilja komma till en definition där man inte behöver ha en lokal kännedom. Jag vill alltså ha en definition där man tar alla variabelargument på en gång. Och förutom h här inne så finns också x som ett argument. Så jag kan gå ett steg fram och säga, låt oss definiera en funktion så att vi generaliserar här. Vi säger, eller vi gör, synliggör argumenten och säger att g är faktiskt lika med phi av x. Så notera typerna här. G, nu ska vi försöka ha synlig typ också. G är då från något, ja, vi kan för enkelhet ska säga hela R här. Eller vi kan säga R plus då, om vi nu ska undvika just värdet 0. Så kan vi ta de positiva talen. Så G går från R plus till R. Och G är phi applicerat på x. Så att vi ger ett argument till phi här, men ett till argument väntar vi med. Och det argumentet är h. Men som ni ser här, det jag har gjort från den definitionen till den här definitionen är att jag har bytt ut g mot phi av x. Och jag har skrivit istället för g där också phi av x. Så nu visar det sig att phi är då en funktion av två argument. Nu finns det vi är lite närmare till det här målet att vi ska ha en definition av en funktion som inte behöver vara lokal. Och jag vill göra ett steg till. Och det är nämligen så att det finns en variabel kvar i högerledet som vi inte har definierat. Vilken är den? Alltså den är i räckvidden här, men den är inte ett argument till phi. Någon som har ett förslag i chatten? Ja, h, den har vi. Där finns h. X har vi. Ja, f kommer ett förslag här. Så f är den tredje parametern. Och det kanske inte, man är inte van att tänka sig f som en parameter här. Och det är faktiskt så att många matematiska definitioner går väldigt långt för att slippa tänka på funktioner som argument i andra funktioner. Vi kan se ett exempel på det här uppe där det står f' och sen f' här nere. Egentligen, det man försöker definiera här uppe, det är ju det som jag kallar för stora D. Alltså stora D är i någon mening lika med någon slags prim-operation. Jag skriver en punkt prim här för att ja, punkten är på något sätt visar att det ska finnas ett argument där. Men den funktionen är det de försöker definiera här. Funktionen som tar f till f'. Okej, i alla fall. Så det jag gör för att komma dit är att jag går ett snäpp fram i mina slides och definierar precis som jag definierade
att g var phi av x, så definierar jag phi som psi av f. Så nu har jag en funktion psi här. Det blir mer och mer komplicerat kan man tänka sig. Men jag har samma uttryck i botten, så att jag har samma uttryck som jag hade i toppnivån. Och det har jag fortfarande kvar där och jag har fortfarande kvar det här. Men nu har jag en definition av en funktion psi som tar tre argument, f, x och h. Och den funktionen psi är då någonting som inte behöver finnas lokalt i en sån här where. Utan det är en funktion jag kan ha på toppnivå, jag kan undersöka dess egenskaper, jag kan bevisa saker om den. Och om jag kan bevisa saker om den så kan jag också därifrån det väldigt snabbt få ut egenskaper hos derivatan. Så nu händer ett par andra saker, jag har dykt upp ett par anteckningar här. Jag har nämligen det här lim. Det som stod på förra raden var ju lim 0 av phi av x. Och nu står det alltså lim 0 av psi av f av x. Psi av f och x. Och där i det steget så kan man också se att jag kan välja att använda funktionskomposition. Så här nere har jag sagt att derivatan av f, alltså derivatan av f som funktion, jag har inget x kvar som argument här, är faktiskt applicera först psi på f så att du får en funktion av h, av x och h. Och sen applicera lim 0 på x. Så att nu har vi då en definition av derivering d som ges med hjälp av lim som vi pratade om förut och psi som vi har definierat här. Och även om psi är ett kanske fancy name och har lite konstig typ, så dess definition är ju någonting som ni alla känner igen från härledning av derivator. Så jag kommer att ta några exempel nu alldeles strax på detta. Och först bara vill jag visa vad jag har försökt rita här på högersidan. Jag har gjort en liten illustration av typerna. Så det här är för att försöka få en känsla av vad den här funktionskompositionen gör. Så notera att vi har d av f på den här diagonala pilen. D av f är en funktion från r till r. Det är det som notationen betyder. Och definitionen av den är en funktionskomposition av psi av f och lim vid 0. Och den mellanliggande typen, den typ jag får om jag applicerar psi av f på ett visst värde x av typen r, det är en funktion, nämligen det här g som vi hade från början. Så jag tar alltså ett visst x där jag vill räkna ut derivatan. Jag applicerar psi till f och x och då får jag en funktion av h och den tar jag gränsvärdet av och då får jag ut ett r i slutändan. Och ni förstår ju förstås, om man skulle sitta och göra detta för varje x-värde som man vill beräkna en derivata på, så skulle man bli galen. Utan det man vill bygga upp är ju en bank av regler, deriveringsregler som man kan använda på ett smidigt sätt direkt på uttrycken. Och vi kommer att komma dit om en stund. Men först ska vi faktiskt göra ett par beräkningar av derivator.